Det låter väl bra för att vara inspelat hemma i ett pojkrum på Kungsgatan i början av 60-talet. Ja, hemma i pojkrummet i Norrköping gjorde Mikael B. Tretow inspelningar som lät så bra att skivbolagen i Stockholm började undra vad det fanns för proffsstudio i Norrköping. Hur är läget med Mikael B. Tretow idag då? Ja, det är ju ganska bra. Det är att han fick en stroke 2001 som har gjort att han har slutat spela och sålt sin studio och flyttat in till stan då, men vi kan hälsa på honom. Det kan vi göra. Ja, det gör vi. Det tror jag han tycker är kul. Ja. På något sätt varje dag, vi måste ha varit i studion sammanlagt 4000 dagar, jag vet inte hur mycket det kan vara, som vi har spenderat tillsammans. Så det finns inte en dag som vi inte liksom har vridit oss i skrattparoxysmer tillsammans. Och det är helt och hållet på grund av Micke faktiskt. Hej! God dag, god dag! Mikael B. Tretow var en av de viktigaste ingredienserna till Abbas sound. I närmare 20 år arbetade han med Björn och Ben. Och han fick också hits på egen hand. Så han borde ju ha massor att berätta. Nej, ingenting, minns jag. Nej. Nej, en stroke ställde till det. Plötsligt kunde han inte jobba längre. Och minnena har försvunnit. Det var ju otroligt nog att jag kunde inte prata på 10 år. Ja. Och sen lärde jag mig det. Ja. Och det är klart, annars hade du inte haft tid till det här. Nej, precis. Ja. Det här är alltså deras projekt att samla ihop Tretows gamla inspelningar från lägenheten i Norrköping. Huset är rivet, men låtarna finns kvar. Jag höll på mycket med radioapparater och försökte få det att låta. Så att problemet var att alla fick in radion i plomberna i huset, va? Så det var lite besvärligt ett tag där, men det redde upp sig. Så, ja. En annan sak som man har lärt mig, det är att tala med dubbelvikt tunga. Ja, man viker tungan och sen ska man prata med östgötsdialekt också med dubbelvikt tunga. Och det är inte många som kan det. Så det är lång tid. Det är en av de viktigaste sakerna Micke har lärt mig faktiskt. Det tar väldigt lång tid och mycket svårt. Va? Oj. Va? Va? Vad häftigt. Ja. Men hur jag får hit den, det fattar jag inte. Nu planerar han att köpa en jukebox. Och han minns hur allt det här med musiken började. Det var nog Elvis. Ja. Och jag hörde Tutti Frutti. Och sen, då började jag darra hela mig. Och jag vart vansinnigt förtjust i det. Och av alla band från Norrköping blev det väl just ingenting. Det var väl egentligen bara ljudteknikern Tretow som lyckades bli en världsstjärna.